Du har ju en medieutbildning på universitetsnivå och det har såklart hjälpt dig med dina sociala medier och komma igång med sociala medier. Måste man ha en universitetsutbildning för att kunna lyckas med sociala medier? Hej Elin. Hej. Välkommen till Integrationspodden. Tack så jättemycket. Jättekul att ha dig här. Jättekul att vara här. Ja. Vill du berätta lite vad du arbetar med idag? Ja, eh, jag har hittat på mitt eget jobb kan man säga. Jag kände för några år sedan när jag gick på universitetet, att jag tyckte det saknades en typ av teknikblogg, som handlade om teknik utifrån hur jag är intresserad av teknik, det vill säga jag ville att det skulle handla om de kreativa aspekterna av teknik, vad man kan använda den till för att skapa saker. Och jag saknade även liksom, inspirationskällor i form av förebilder. Jag tyckte inte jag hittade så mycket tjejer och kvinnor, som höll på med teknik eller var teknikintresserade. Och då tänkte jag att ja, men jag är ju journalist, jag är utbildad med kommunikation, jag tycker det är jättekul med internet och bloggar och alla de här grejerna. Det kanske är jag som borde starta den här sidan. Och Så tänkte jag att ja, men det finns ju en jättestor liksom rörelse idag med bloggare som faktiskt driver egna företag och lever på det, så tänkte jag att då kan nog jag göra det också. Så att jag startade igång min blogg 2016 och började också då bygga upp hur jag skulle kunna tjäna pengar på det här. Och Efter ungefär ett och ett halvt år så kunde jag faktiskt jobba med det på heltid tillsammans med lite olika Jag byggde ihop liksom en liten tillvaro kring min blogg, med lite olika tjänster, för att kunna jobba med det på heltid. så Sedan dess har jag eh, jobbat som eh, teknikbloggare, teknikjournalist, eh, föreläsare och eh, teknikexpert, inom sådana här eh, citationstecken. Eh, därför är jag är också med i eh, framförallt Sveriges Radio, men ibland även i TV och tidningar och eh, pratar om teknik och förklarar teknik, så att alla ska kunna förstå. Och vad kan man läsa om det här? Min eh, blogg heter Teknifik.se och eh, jag finns även på Instagram, YouTube, Facebook, Twitter. Ja, jag har en podcast eh, som inte produceras längre, men jag eh, gjorde två säsonger som jag verkligen fortfarande kan rekommendera för de är ganska tidlösa och den heter Teknikens under och finns på alla vanliga poddplattformar. Mm. Kan du nämna ett inlägg som du har som du tycker lite extra mycket om i din eh, blogg Teknifik.se, så som jag mm. förstår det? så att man förstår lite vad det är du skriver om, för du, du pratar om att det är användbarheten och användarvänlig teknik du skriver om. Ja. Vad det är användarvänlig teknik? Ja, eh, alltså många av mina mest populära inlägg på bloggen, de handlar, det är oftast guider där jag förklarar olika saker. Eh, jag har till exempel ett eh, inlägg som är väldigt populärt just nu, som handlar om att lösa vanliga frågor och problem på Instagram, där jag svarar på många frågor som jag får, Eh, om problem som kan dyka upp på Instagram. Eh, men jag har även ett inlägg som heter Snapchat förklarat för vuxna. Väldigt populärt, för det är en, en plattform som unga och barn använder jättemycket, men som vuxna inte förstår sig på. Nödvändigtvis. Eh, där man vill, få lite, man vill förstå vad det handlar om och hur det funkar. Och, eh, och den typen av inlägg brukar bli också väldigt eh, poppis. Eh, ett inlägg som jag själv brinner ganska mycket för, som jag tycker är, är väldigt bra, det är min köpa dator-guide där jag har gjort ett inlägg om, inte liksom bara vilka datorer som är bra, utan jag har skrivit om vad de olika sakerna i dator, datorer är för nånting. Vad betyder processor? Hur ska man tänka kring grafikkort, ram Vad är det? Och eh, så har jag istället grupperat utifrån vad man ska göra med datorn. Ska du plugga och kolla Netflix, ja, men då behöver du en viss typ av dator. Men ska du göra film, eh, redigera video till Youtube till exempel, ja, men då behöver du en annan typ av dator. Eh, och ska du gamea, så behöver du kanske en annan typ av dator. Så att då har jag försökt att liksom guida genom den processen, så att man också ska bli en mer aktiv teknikköpare själv. Och det tycker jag är faktiskt är ett väldigt bra inlägg. Så man ska se det inlägget snarare än att gå till El giganten och fråga de som jobbar där, för jag tror det är den vanligaste frågan, som eh, de som jobbar på Elgiganten får. Eh, vilken dator ska jag ha och det är inom vilken vilket pris, vad ska du göra med datorn? Exakt. Så att då är det är jätteskönt också eh, att komma till eh, den här butiken med eh, liksom en bild av att du redan har gjort den här researchen själv, och du vet att ja, men jag, nu har jag bestämt mig. Jag behöver 8 gigabyte ram. Jag vill ha den här typen av processor. Eh, det viktigaste för mig är att skärmen är så här, tangentbordet ska vara så här, till exempel. Att Du har liksom en bild av vad vill du ha? Vad är du ute efter? Och så tar du med dig det och så säger du, ja, men, Hej, jag vill ha hjälp att köpa en dator. Jag har kollat på de här två modellerna. Jag är lite nyfiken på dem. Vad säger du om det här? Alltså att man har något mer att komma liksom, med lite bakgrund själv. Då gör man oftast ett mycket bättre köp. Mm. Och Du har ju en medieutbildning på universitetsnivå. Och Det har såklart hjälpt dig med dina sociala medier och komma igång med sociala medier. Måste man ha en universitetsutbildning för att kunna lyckas med sociala medier Nej, verkligen inte. Eh, och det kan jag säga att eh, när jag började på universitetet, så höll jag redan på väldigt mycket med eh, både sociala medier och internet, och allt det som jag hade lärt mig var självlärd. Så det hade jag lärt mig genom att titta på olika Youtube-videos, läsa på internet, eh, testa och utforska, och det har jag gjort ända sedan jag var liten. Eh, så jag upplevde nog snarare att när jag kom till universitetet, så kunde jag redan väldigt mycket. Och eh, Det jag lärde mig, eh, det man lär sig egentligen på en universitetsutbildning inom mediekommunikation, det handlar ju mycket mer om grunder kring kommunikation, teorier kring, alltså det är ju en akademisk utbildning, så att där, där fick jag ju mer då kanske lära mig histori mediehistoria och liksom vart kommer olika saker ifrån? Och, och mer just de här grundläggande sakerna kring hur vi kommunicerar och vad kommunikation är och begrepp, en begreppsapparat, som jag inte hade innan. Men liksom själva skillsen, om man säger alltså de här sakerna, att kunna bygga en hemsida, att kunna starta ett Instagramkonto och få det att gå bra och sånt, det är ju sånt jag har lärt mig på internet. Det kan man inte lära sig på universitetet. Jag tänkte komma in på det, för att mycket kan man ju googla och mycket kan man hitta på Youtube. Det är ju liksom en skola i sig. Så om det är någon som har bestämt sig, det är det här jag vill göra. Jag vill lyckas med Youtube, jag vill lyckas med Tiktok eller vad det nu är och jag vill ha det som ett heltidsarbete. För du har ju skrivit en bok om just det här ämnet som heter? Starta och driva eget smart, digitalt och hållbart. Och Hur gör man det i korta drag? <laughs> I korta drag. Eh, nahmen, eh, det viktigaste när man ska, eh, om man vill eh, göra det, det som jag gör, så att säga. det är ju att eh, du måste dels fundera på vilken målgrupp du ska vända dig till, för det är klart att man kan tänka att, eh, men jag skulle tycka att det var jättekul att göra det här, den här typen av videos eller den här typen av grejer, men du måste också tänka, vem är det som är intresserad av att faktiskt titta på det här? Finns det en målgrupp? Eh, för att eh, all kommunikation måste ju tas emot av någon. Annars blir det bara någonting man gör för sin egen skull, liksom. och det kan man ju också göra, men kanske inte som ett heltidsjobb. För när du ska också försöka göra pengar av någonting, då måste du ju också fundera på, vart ska de pengarna komma ifrån? Och till exempel då på Youtube, om du ska tjäna enbart pengar genom Youtube-plattform och, och genom annonser, då måste du ju få otroligt mycket visningar för att det ska, du ska få in så mycket pengar. Då snackar vi 000-200 000 visningar per video kanske minst liksom, för att du ska ens ha en chans. Och olika ämnen genererar olika mycket pengar och sånt där. Och Då måste man ju verkligen liksom tänka, men vad kan jag skapa som är kul för mig att göra, som jag tycker är roligt, som jag brinner för, men som också finns så pass stort intresse och så pass stor målgrupp att titta på, som, som kommer vara intresserade, så att det här ska också generera någonting. Eh, men sen måste man ju inte tjäna pengar på det sättet såklart. Det finns andra sätt. Men det är ju det man måste tänka igenom då. Vad är min affärsplan? Hur ska jag, vilka kunder ska jag vända mig till? Och Vad är det jag har att erbjuda? Vad är liksom mitt unika erbjudande? För till exempel, eh, bara för att du och jag båda två till exempel har en YouTube-kanal, så gör ju vi helt olika saker. Och våra erbjudanden och våran målgrupp är helt olika. Så det som jag berättar om i min bok, det handlar ju väldigt mycket om att liksom starta från den där grunden och fundera, vad är mitt erbjudande? Vilken målgrupp? Hur ska jag tjäna pengar? Eh, och sen, sen när man har, har det klart för sig, då kan man ju börja tänka på, hur ska jag marknadsföra mig? Eh, hur ska jag bygga upp eh, följarskaror till exempel? på Vilka kanaler ska jag använda av de här sakerna? Men, men målgruppen erbjudandet, det måste alltid komma först. Mm. Eh, om jag ser så här. Innehåll, tålamod, kontinuitet. Tycker du att det hör ihop med Youtube då, för att kunna lyckas med Youtube? Absolut. Just på Youtube så är det ju, eh, väldigt mycket eh, de sakerna som spelar in. Eh, och Jag tror också att det handlar om att hitta liksom... Man måste hitta sin ton och sin röst och sin... liksom... Eh, sitt community, för att eh, det finns, Youtube är liksom inte en sak egentligen, utan Youtube är som en massa olika, eh, beroende på vad man är intresserad av, och inom olika ämnen så är det väldigt olika Eh, hur en video ska vara och vad som är kraven. De kan skilja sig åt otroligt mycket, till exempel mellan de som gör mer såna här underhållningsvloggar. De är ju på ett sätt, de är oftast, det är högt tempo, det är ganska liksom, vad ska man säga, intensiva personer som har, har dem, liksom, det är eh, klippt väldigt tajt med liksom snabba övergångar och ljudeffekter, det är hämtat mycket mm. från reality-tv och den stilen. Eh, och, och, och liksom, Är det där man vill lyckas, ja, men då måste man ju liksom lära sig den Världen. Eh, men om man tittar på till exempel jag som håller på med liksom, teknik-YouTube, där kanske kan man ju säga att det, kan, det är en annan typ av eh, saker man vill ha. Där kanske det ska vara mer eh, liksom, lite mer seriöst och man vill eh, se de här olika teknikprylarna. Det är en helt annan typ av grej. Så mycket av det tänker jag också, att man måste liksom lära sig sin YouTube-genre. Liksom. Mm. Jag var mer inne på, alltså, när jag sa de här orden, eh, innehåll, tålamod och kontinuitet så menar jag mer att man ska ha, det måste inte vara världens bästa innehåll till en början, men man måste ha något, något typ av innehåll som intresserar tittaren. Med tålamod, du kommer inte få hundratusen visningar på en gång utan räkna med att det tar ett halvår, ett år, ett och ett halvt år, kanske till och med två år innan du börjar lyckas. Och Därför måste du ha tålamod. Kontinuitet, så menar jag att även ifall du inte får alla dina tittare som du vill ha eh, första veckan, och andra veckan, och först, första halvåret och första året så ska du fortfarande lägga upp kanske två videos varje vecka. Även ifall du inte får tillbaka något direkt så kommer det. Och det jag tror det är många som faller just där. Att man inte har det här tålamodet. Man kanske har världens bästa, kanske inte världens bästa, men väldigt bra eh, innehåll. Men man har inte tålamodet för, att man, för man vill se resultat direkt. Jag kan berätta att en, en vän till mig, eller någon som jag känner, hade jättebra produktion. Startade igång en matkanal och det såg ut precis så som det ser ut på TV4. Jag tror han la upp kanske tre, fyra avsnitt på Youtube. Och det gick inte så bra som han hade förväntat sig, för det är ju jättebra produktion och har liksom högt uppsatt, inte högt uppsatta, men väldigt duktiga bakom projektet och då slutar han. Så det räcker inte med ett väldigt bra innehåll bara, utan det är det jag menar med tålamod, innehåll, tålamod och kontinuitet. Det är nog det typen som jag skulle kunna ge. Ja, verkligen. Ge. Uh, ja, men och jag tror att det som du är inne på där också, med det här tålamodet, uh, det gäller ju för alla saker man gör, inte bara för Youtube, utan även om du vill starta sociala medier, eller skriva en bok, eller eh, vad du nu kan, Ett företag också, om du startar ett företag. Att även där så skulle jag säga att det liksom skiljer de som lyckas från de som inte lyckas. Det är nästan alltid just den saken, att man inte ger upp. Utan, eh, när jag startade min blogg till exempel, då hade jag ju kanske några hundra läsare. och Det var ju tack vare att jag la ut det på Facebook liksom, bland mina vanliga vänner liksom, och skrev att nu har jag startat den här bloggen eh, och använder det nätverket som jag hade och då kanske det var några hundra som läste. Men jag skrev som om jag hade tusentals läsare med det, och med det målet. Eh, och precis som du säger så är det så att det, man får inte ge upp efter några månader. Man, får, man måste liksom traggla på, eh, för det är då det kommer. Och, och tittar man på framgångsrika företagare, eh, de har ju ofta startat liksom startat en sak som har gått jättedåligt och så har de lagt ner det och så har de startat något nytt och sen har de gjort om det tusen gånger på massa olika sätt och till slut så hittar de det som är liksom det som blir deras jättestora framgång. Och Det är så lätt att vi bara tittar på den där framgången och tänker åh vad lätt det var för den personen och det där vill jag också göra. Men man kanske inte ser allt det här, det här långa långa som finns när man sitter och tragglar på och kämpar på och jobbar på år efter år. Så att, eh, tålamod, och, och det är därför man måste hitta också det som man själv tycker det är så kul. Alltså det är det jag skriver i boken också om att sin affärsidé, men det kan ju även vara sin innehållsidé då till Youtube, att du måste hitta något som du tycker är tillräckligt kul för att du ska orka fortsätta traggla på med det här eh, under en längre tid. Eh, men sen så kan man ju såklart också, alltså, man kan ju också testa, alltså om man tycker att jag vill testa att göra Youtube-videos, men då kanske man inte ska sätta upp målet att man ska tjäna pengar på det, eller att man ska få 100 000 visningar, utan då kanske man snarare ska sätta ett mål, som är jag vill göra tio Youtube-videos och sen är jag nöjd med det. Liksom. Och Det kan väl också vara bra, liksom. men det gäller ju att sätta målet utifrån vad man är villig att investera i det. Mm. Han som uppfann glödlampan hade tusen uppfinningar innan den 1000 första uppfinningen var då glödlampan. Och då menar jag 1000 misslyckade uppfinningar.